Roger, I'm coming to you. Talk reporting. Entry team suspects have taken refuge and are refusing to cooperate. Move in, remember your ROE, and secure the area. Right, ett gäng terrorister har säkrat den här våningen och håller på att öppna eld mot en politisk manifestation där nere. Vårt jobb är att introducera de här herrarna till en åklagare. Vi kommer att ta det lugnt och väldigt, väldigt försiktigt. Tanken är att rensa den yttre korridoren först. När det väl är gjort så tar vi hand om resten. Kollar så att det inte... Vänta. Tyckte jag hörde någonting. Kollar höger. Kolla vänster. Klart. På mig. Vi fortsätter längs med korridoren här. Vi har ljuddämpade vapen. Så förhoppningsvis kommer vi kunna överraska eventuella kontakter i... Fan också! Vi är röjda! Kontakt bakom oss, nedkämpad. Ytterligare en kontakt har gett upp. Vi måste ingripa, säkra vapnen och... Dörren är stängd. Bra. Fan! Jag trodde han hade gett upp. Uppenbarligen inte. Nåväl, han gjorde inte så där jättestor skada så. Vi säkrar dem nu. De och vapnen är säkrade. Falling behind me. I'm right with you. All right, vi fortsätter och kontrollerar. Vänta, vi kan göra så här. Camlight out. Vi sätter en camlight där för att markera att vi varit här. Och så fortsätter vi varvet runt. När vi väl har kommit varvet runt så kan vi påbörja processen att rensa de individuella rummen. Vänta, stopp. Open clear with flashbangs. Roger. Vi har en öppning till höger. Vi kan inte passera den utan okay. Att rensa rummet först. Så vi tar hand om det. Kör. Kolla hörnen. Vi har kontakt civilperson. These guys are crazy. Jag har fattat. Talk to entry team. Copy. Move on. Open clear with flashbangs. Ta hand om nästa rum. The bang is ready. Calm down. Should have joined our side. Ledsen grabben, men med tanke på vad ni har hittat på hittills så känns det inte som att er sida är den vinnande sidan. Men visst. Get on the ground now. Oroa dig inte, vi ska inte tvinga dig att sitta och titta in i en... I en städskrubb sådär. Du kan sitta här på mattan istället. Lite mer bekvämt där. Stay on me. Coming to you, sir. Rapportera in till mig. Är bra där. Test that lockout. Kolla den där dörren. Affirmative. Oh man, it's locked. Kolla om det finns någonting under den. Dodger. Eller om det finns någon där inne, om det är överhuvudtaget är värt att bemöda sig med den. No need to worry. There aren't any traps here. Looks empty. Multi-tool ready. All right. In you go. Door is unlocked. Open clear with flashbangs. All right, copy that. And the bang's free. Okej, ett
Toalett. Det är ingen här. On my six. Roger, I'm coming to you. Vad fan? Okej, stack up här. Cover this area. Lyssna nu här, flottistjävel. Låt mig aldrig fånga dig runt min fru igen. Om du tittar på henne så kommer jag se till att du ångrar det. Du kommer att möta dina vänner från flottan fortare än du tror av skum. Det känns som att det har varit någon slags konflikt här. Open it. Toss a flashbang. Yeah, copy that. All right. Formering och distraktionsgranat. We'll kör. Bang's ready. Säkrare misstänkt. This ain't worth shit. You know that. Suspect secured. Talk to element. Roger, trailer's inbound. Ljusförstärkare på. Nedkämpat kontakt. Wounded civilian stable and prep for evac. Repeterar inte nedkämpat kontakt. Civil person. Move in and clear it. Fortsätt. All right. Säkra resten av lägenheten. On the move. Ta hand om det. All right, light stick out, sir. Suspect killed. This is talk. Säkra misstänkt. Notifying medical. De har väldigt mycket prickskyttevapen med sig, vilket är smått oroande. Try the door. Consider it done. Vi har två rum här. Jag vill att ni tar en närmare titt på dem. Open and unlocked. Affirmative. Open, it's bang open. And clear. Sätt spräng. Ta hand om första rummet. Invänta eventuell signal från andra rummet. Flashbang out. Okej, det var bara en toalett här. Och det där är ut till korridoren, vi stänger där. Stay on me. För, tillbaka på mig. Och vi stänger den här dörren, grabben. On me. Affirmative. Kom igen! Vi ska ha den här dörren stängd, kom igen nu. Move in and clear it. Roger that. Rör er dit så stänger jag dörren efter er då. Men nådde dig om jag blir... Åh, right. Titta där. Vad hade vi där då? All right. Light stick away. Cut that trap. Jag har hittat en fälla. Vi behöver IOD-tekniker hitåt. Se till att få bort den där. Jag vill inte se den mer. All clear, boss. Trap disarmed. Bra jobbat. Vapenväskor. Prickskyttevapen. Det här är bevis. Collecting evidence. Verkar som vi är någorlunda okej nu här. Provide support on me. Coming to you, sir. Uppenbarligen så vill de inte att vi tar en titt i... Klart här. Vi fortsätter. All right. Vi är klara att fortsätta. On me. Alla på mig. Jag tror i och för sig att om det var någon i korridoren så borde de definitivt ha hört oss vid det här laget. Disarm that trap. Vi har en tillfälla på dörren där, ta hand om den.
Fördelen är att de kanske inte riktigt väntar sig att vi ska ta hand om fällor. Men om det sitter en fälla på den där dörren så gör det säkert det av en anledning. Check the lock. Ta en titt på dörren. Affirmative. It's open. Open, bang, and clear. Låt mig inte hindra er, sätt igång. Readying flashback. All right, moving up. Hands up. Light stick out. Let me see your hands. Vi säkrar den här killen. I'm an accomplice. This is absolutely outrageous. Talk to element. Copy that. Jag har fattat, vi har tagit hand om honom. Vi kollar. Move and clear. Roger that, sir. Gå vidare. In i nästa rum. Move and clear. Moving up. Light stick out. We've got a dead suspect here. Talk to element. Copy that, entry team. No Zachary. Morgue. Moving and clear. Säkra yttersidan. Håll utkik efter fällor. Moving up. Low light deploy. Check the lock. Roger. Det där är säkert en dörr vi redan precis varit vid, men jag vill att vi behandlar den försiktigt i alla fall. Copy that. It's unlocked, sir. Mirror for contacts. Ta en titt under dörren. It's safe. No traps here. Unarmed contact. Vem ropade ut att ni hade en kontakt? Hade vi en kontakt här ute eller var... Nej, det var den kontakt vi redan hade säkrat som uppenbarligen rapporterades in. Så vidare det inte finns någon här bakom dörren och det gör inte. Han är inrapporterad och klar. Vi fortsätter. Check the lock. Kolla den där dörren. Copy that. It's open. Ingen här. Fortsätt. Try the door. Roger. Kolla dörren. Roger. It's locked. Jag vill att ni kollar med spegeln först. Absolutely. Got their balls in a vice. Won't be long till we get everything reversed. No need to worry. There aren't any traps here. Suspect in sight. Fattat. Kör C2 och sen så distraktionsgranat. Maximal chockverkan här. Kom ihåg, vi vill egentligen ha de här tjommarna levande. Granat kommer. Säkra alla kontakter. We've got a dead suspect here. Verkar som någon stod för nära dörren. Suspect DOA. Talk to entry team. Roger that, entry team. Tag him and keep moving. Kontakt, bevismaterial. Collecting evidence. Verkar som datorn inte är bevismaterial. Vi fortsätter. Check the lock. Kolla dörren. Yeah, copy that.
Om de ändå hade nöjt sig med skyltarna så hade vi antagligen haft en betydligt mer positiv reaktion till det här. Kollar, inga fällor, verkar vara tomt. Vi är klara. Open it. Toss a flashbang. All right, copy that. All right, vi tar hand om sent. Vänta. Fall in. You've got point. Provide cover. Vi har mittenområdet kvar. Det är antagligen tangos kvar där, så ta en titt. Open and unlocked. Chockverkan igen. Deploy C2. C2 och distraktionsgranat. Bring up the explosives. Kör! Drop the gun. Get that weapon on the floor. Hade vi några kontakter här? Inga kontakter på den här sidan. We've got a dead suspect here. This is Talk. Roger that, entry team. Vi har säkrat honom. Ja, typiskt. Vi misslyckades med en sak och det var att egentligen så skulle vi försöka ta så många av dem levande som möjligt. Men uppenbarligen lyckades vi inte vi med det. Nåväl. Put them on safe and let them hang, boys. Talk reporting. We're out of here. Copy that. Put them on safe and let them hang. Great job. Och jag som bara assisterade SWAT. Det är kul att veta att de också... B får vi väl nöja oss med där, men... 6 av 7 mission objectives. Vi misslyckades med att ta 3 av dem levande. Alla rapporterade. Alla civila rapporterade. Allt bevismaterial insamlat och inga polismän döda. Det får jag anse som en seger faktiskt.